Hej tid och välkommen åter till min kanal och välkommen till mitt första podcast som jag kommer att kalla för Utan filter, alltså serien av imskon evnon här i have podcast om ja, imsk evner. Och jag också syns till att jag vill kalla det för Utan filter till att de evnen som jag kunde också mer snacka om vill snacka pura ärligt om och inte packa något in. Så tror jag helt att det här är ett nog så huskande namn. Så i verkligheten om pjöra sig faktiskt läser en gång till att hitta till kunde gått bra, man säger. Bara lusta, men jag också säger eftersom att jag lägger ut av YouTube så heter det verkligen inte önsamt bara säga svarst eller ett eller annat. Så ja, för att jag kunde en kaffe med honom eller lusta jättemär med att köra i bil någon eller jag vet inte, men att jag sminkade honom eller ett eller annat. Tror jag att, ja, det är ju nöjt att hitta mig, alltså jag kunde gå till hitta mig, visst det är hon, var det sägs. Nå, det första jag kunde göra, eller det som jag attlade till sin podcasten ska snäkva sig om, det är det här om vi, det är strepanden efter att få att han, och i gas här är ju den perfekta kroppen. Och, årsaken till att jag gärna vill snacka med det här ämnet, det tror jag att det är alltid det aktuellt. Och det har varit flera år och därför att det har varit något att servera i flera år att träffa. Och jag tror att jag själv minns öliga väl att jag var 14-15 år gammal hur jag hejde att ta och hur det faktiskt var och hur faktiskt fucked up det var faktiskt som jag tar. Så det kunde jag gott också med Lojka att snacka om. Och så har vi också skrivit in mina story på Instagram här i jag berättar följt att det är för att jag har podcasten. Men så önskar jag att om det har några spurningar eller något som det har hållit att skriva så det är välkomna att skriva här. Så vi får veta om du kanske ändå någon eller i mitten. Jag vet inte, vi finner det att du när vi får tacka till att vi heter video eller ändå podcasten. Och heter här för evalist att vara en podcast som är om jag inte är klippt eller redigerar så vill jag rädda lite ädlasligt till att det ska komma från hjärtan någon. Och så kommer liksom, jag vill helst fyra ögon äka, pent sagt. Jag också bara, jag vill snacka om hattar. Och så var det faktiskt inte ordentligt gosset helt enter, men det finner vi så i det att ta vid i Leo. Nå. Vi får snacka om det här vid kroppsideal faktiskt, eller till strepan efter att vilja vara, eller få den perfekta kroppen och gatorion. Och hvis jag det här hvis en podcast ska geva näkla som helst mörjning så är jag nöjd att färre attra togina. Och hvis jag inte handlar med, eller hvis jag inte lade ena så jag, hvis jag inte så är det att jag har en tält framför er som är upptäckt i mikrofonen vid Bärasus. Jag heter Fisvigerda så jag hoppar fan med det ringar. Okej. Vi är färre attra togina. Tog nu kommer jag att fortälla till om mina sövå. Jag blev född 20 juli 2000. Jag blev född 20 juli 1955. Ja, 1900. Men det är inte här det börjar. Jo, tror jag att det är något så viktigt att säga till er tvillingar. Vi är en drång, ja. Kanske att du är bättre till att visst det var en jenta så är det sex för värre. Vi vet ju inte ens när vi att ser man bära sig vid kvann annan alla tror. Jag och Bigve, min tvillingar var ju, vi var nog så ens i min heter vi kropp. Alltså ens när hon var tjockor eller megakläner. Alltså vi var nog så lika här. Intill jag blev sin äldre. Så blev jag sån här bollen. Ja. Och det var inte bara syndromone. Jag vill sagt akkurat som. Hvis jag nu har jag sett mig. Ta över tjej 8 år. Jag har alltid av att ta att jag börjar göra. Jag är ganska syndrom. Så har jag sagt. Så har jag också. Ja. Jag har också akkurat som. Inte snackat ömt med att ta mamma. Men jag har också akkurat som. Tack i nackan och här sergenten. Men det är bara sin ringt jag som bött någon. Alltså det är bara ringt som jag tackar lättare på och som jag har hänt ner extrema mätarlisten som är 100% grund till att jag var tjuk och jag var doven alltid. Alltså det var något just nu. Så liksom, jag känner sig inte att du nu till jag blir mamma så jag bjärstra. Att det är sin ringt också som jag röjna halta att hon så under det där iväväkt eller så passar på. Lugga mig ju. Jag blev tjuk. Tar vi för och i vi började i skola. Bortsomen har man också syns vanligare. Och jag, alltså, jag kan gott minnas. Ta jag kanske kanske 3 eller 4 flötje. Att alltså,
jeg drømte en affær at jeg vet ikke happa som så, men jeg, det var sin kjell, det visste jeg. Altså, jeg leser meg omvislig ut av, men det gjør det, ja. Og de som sier at jeg ikke leser ut av det, er tjukk, det ligger hva. Eller, det er min mening, ja. Jeg minnes, jeg drømte en av nåttene. Det var et eller annet anker teknisk serie, eller annet som man teknisk serie. Teknisk filmer som kort, ja. Hva det var? Disney Channel, ikke det. Jeg minnes det var anker draga og sånn hunder som kan kante, eller noe. Jeg minnes jeg drømte det, og sånn hunder som gjør det til at jeg ble klubb. Og jeg vaknet, jeg husker jeg bare, fuck, akkurat, hvor var det bare en dreamer? Selv om jeg var baden, så har jeg jo ikke haft sånn jeg var sier, at jeg drømte det. Du är det vilde där kan man säga. Ja. Och så alltså mamma min hon rönt i allt och det är bara tror jag att hon själv alltid vill överväktig och i skyld alltså hon nu bara inte vill att jag skulle ända som hon faktiskt. Så hon rönt ordentligt när jag var som att få mig äta minne och gott och sånt och sånt men det var liksom för det ska rikka så hållde jag bara att barnet själv ska vilja det. Och då har jag suttit att jag borde göra också vid det. Så då så började jag spela floppelt. Vi tror jag flöts inte. Jag tyckte släkt inte att spela floppelt. Axom, släkt inte. Och, men det förstår du att jag får alla hina gentna. Och jag började blåda gå. Och tummade kläddat. Och det var väl. Jag spalte jag i sina landslund och sorta bilder. Så nu är vi detta var som tredje flock så då kommer jag som vi satta kända eller femta satta kända flock. Så börjar jag floppet när vi har mörs i össor. Jag börjar räkva. Och jag börjar vara rädd till vita om min kropp. Men jag börjar växa samtidigt som att jag börjar göra sina täpa med. Då jag tränar oss så nick. Men också när det är vi kvalpa fitus och tar player för av om han den aldrig här. Och jag det händer det här kött. Och jag började få att vita för att följa att det var en vattenfärden. Och alltså, det var på en goda mat. Och jag började sådja också med kjolan som näka flott och pent faktiskt. Så var det här att jag själv började igen näka vita. Du hit var hänt dessa kjolvån. Tog jag att jag vax och jag tränade. Och då vet jag var rädd aktiv. Så kan jag minnas att jag kanske kom nu satt alla känt jag kände att flott jag var 13 år. Pointern är skulle konfirmeras. Jag köpte en konfirmationskjola. Och jag passade en fint. Och jag minns ta ordla. Jag är 1,6 av fjärslänk. Och jag minns ta att jag väger 3 kilo. Ta. Och det är 20 gånger att klänna sig över. Och jag köpte en konfirmationskjolan, han säger perfekt. Så det är en arna, en likvid. Ganska tog ju det här arna, jag skulle inte konfirmeras. Så prövade jag att lägga för utkjolan att. Och han blir för samor. Så får jag via mig. Och tar via i trus. Ta så jag är inte 3 kilo på. Och för så, då är jag kanske en vuxen 30 centimeter. Alltså. Och jag minns bara att jag sa fuck vad det är bara alltså jag följde med spika för det. Hej jag följde med spika för det där vi ser vi är trus. Nej det är inte. Look at me. Men jag klarade så att täpa mig så killen på touch där. Så att det passade en dag av mig könskjolan. Achtan dag av mig könskjolan. Det var ta allt. Jack fullständiga gale. Då är jag så genu. Då är jag att. Jag spalt sig flåpelt. Jag var börja att räkva ösne och flåbetren fyllt i ölen för det var ösne vänningar vid landslinjen och forskjellig sort. Nu börjar jag vara allt för bevisst om vad jag åt. Och då jag var 14 år och syska till blev 15 tycker vi. Det är året här, 14-15, det var längt ut. Det var längt ut. Jag tränade i flåpelt. Det var om april eller något annat. Så jag vill säga kappen här vid Leo. Men vi tränade oss just av och av. Plus det är så värt ångtid så är det uttryck och vänningar. Landslivsvänningar. Det vill säga, jag tränade i flåpelt.
och ro i ösne som vi tränar och som kvönte antar vi ro och är ran. Ja. Och jag hatar att renna och jag vet inte hur jag klarar runnet och att jag hatar nej kvar renna. Jag åt inte socker, alltså inte bom, inte sklad, inte kaka, inte slik, inte sådant vatten. Och jag åt det. Jag var bench för det. Alltså, öliga benchen. Och det är inte för att jag ser något kärlek till mamma min eller något sådant, men hon hej alltid tog hon var bench för att jag skulle dösa för blood sugar som hon är i vera eller hur jag sitter nu, sorry. Och hon var öliga sådant alltid att färg hattar, då ser man inte klön hälsan och svärst hattar inte att du väl och sådant. Inte möta bara något kärlek att mata, men som mer var det sådant. Jag kunde inte vara unika töj eller näka som var inte kikre eller inte tjukt. Det är så helt att jag var fojt. Alltså jag får inte en tröjt. Det är så det som jag var fojt. Och jag minns bara att det var bara det viktigaste i världen är skuldverklön. Det var det första jag huggsade om när jag kom upp på marknaden och det sista jag huggsade om när jag är för sång. Det första jag gjorde om marknaden, det var vi med. Det sista jag gjorde om för sång, det var vi med. Och det handlar om som jag tar, att jag måste absolut aldrig via 100 gram mörra. Ta i vakna och ta i försång. Och det är, alltså det vanliga vi 1 kilo, 2 kilo mörra tar man försång än då man vaknar i mörknen. Och jag minns att folk blev via sig att jag vill märka som, oh my god, tappte nek. Och en jenta, hon kom in i filmen och säger vi mig, oh my god, du klön. Och så tog jag en som i hon och jammar i armen och jag också säger bara, du vet, jag helt av min ho. Jag fort. Tack tillsammans. Men där kördes oss till Beatrice lunch. Jag minns oss faktiskt att mamma min ska alla. Jag hörde väl. Men liksom, jag var färdig under gångerna och så har jag liksom, mamma min sagt med mamma. Att jag mamma säger mig så nek så hon inte lagt mest till att det har hänt så rävla nek. Till hon säger mig kvann det. Men mamma min säger mamma min liksom, nu håller jag till ska lycka. Passa på. Och jag vet inte, är det en glädje att skola, hur säger man? Är det en glädje att det är gott liv att gänga bär på hur man ser ut? Och har också bär om att vara klön? Nej, det är det inte. Men så svarar det inte mer. Och så minns det sommar i efter, det vill säga det här sommar är i tapp med Ölandäck och så sommar i attnad, eller när det är värre så tog, alltså, det ska sägas, EVA 600 kilo. Jag var 1 meter och 64, samma som jag är där. Till 20 kilo minne än vi nu. Ja, 20. Jag la mer än 20 kilo minne. Ja, nej. Och jag är helt unga konfolka för mig överhuvudet. Men så till sommaren, eller tog jag att han har att jag var rävliga klön och till ena sökser om det var kvart i åt och kalorier och allt det där. Jag har inte en riks, ja, men det var 5 dator på och vi säger bara fortsätt. Så började jag få konfolka för mig. Och minst tog 8 kilo på. Men det var klön. Jag faktiskt blev bara pen. Eller flott. Och började få sin tur och så gynnar för mig. Inte bok, armar. Bopper, sin mor bopper. Och rev. Och det var rävligt. Jag tog 8 kilo på. Det var simpelt en rävligt. Men så lyckas hon, så började jag också, varskvärt. Alltså, det är vanligt och det ska vara så. Och men jag också just nu samtidigt, har jag spilt mina tog på det? Har jag spilt mina tog på det? Men så gussar jag ibovis om den där idén att jag får aldrig att göra hatt efter som jag gör det då. Jag är förstått att det inte heter Snickers i ett halvt år. Aldrig kunde dräcka en öl till pillfullt socker. Alltså, så helder, alltså nu hugger jag som jag vill helt driva 5 kilo för mig. Jag har alltid med BMI så är vi 15 kilo för mig. Fuck you. Men alltså, no. Arne Jinko är sin dörr. Och jag hejtar sattväg att syntesus. Bob. Vi gick så ut. Men det var jag syntes bara sys. Jag klarar jag livet vittu. Att jag hejtar ju på att vi är en också sys. Alltså jag har en också stabila vikt. Det har funnits det. Faktiskt var det har funnits det. Jag var inte tjuk. Jag var helt mega grön. Jag var det som man kallar för vanlig. No, men jag blev så på vägen ta över 16 år gammal och så såg han det till Angelina. Tar man blod på vägen så tänker man på det är bra så. Och det är vi att skulle täpa sig att han och så tar vi sin tur. Alltså jag minns bara att jag också bara
jeg vil ikke bli tjukt her på veien, og jeg vil bare gjerne ha at jeg skal fære alt av, at jeg skal bære gengge kjøtt. Og til jeg bare synes ikke mer viktig å ansette på et baden enn hos om å tepe, ja. Men stadigvæk, jeg vil gjerne tepe meg på en god mat og kjøtt av mat, faktisk. Jeg tappte min faktisk nok så kjøtt, at han har. Kanskje ikke alt, men jeg synes ikke. Nesten alt. Jeg tok 15 kilo på. Det ikke gang så redan jeg. Det nok så vanlig. Og jeg følte meg som et år oss, men fri vi tog. Man kan jo ikke få en den i kroppen, at man vil ha vattnet med 8 bør simpelthen ikke til. Men, ta vær så ikke for en når jeg skjøttene at jeg var blitt mamma, så var jeg en støv med lue som jeg får ikke snakke om noen personer, men ja, det var en støv med lue som gjorde det at jeg ikke hadde særlig godt. I var en sted, et eller annet, ja, jeg hadde ikke godt. Og jeg tok realløning på. Altså, ikke bare sørte sinter, jeg tok 15 kilo på. Og på et år. Og jeg minnes, hvis jeg også gjør om det, jeg hadde ikke så godt inn i meg selv, var det. Och tog, alltså, jag är seriös, det är så faktiskt inte flåst att säga, men jag åt och åt inte jag fick illt. Känner ni till det förnämnelse som man kanske har förut sjunda december, till man är ett förnäck, kvönta. Alltså det som man kallar för binge eating, det här gjorde jag först kvöld. Och det var det enaste som kunde, liksom, ja, tröste spiser bara det som man gjorde. Och jag minns, jag ignorerade mig själv, till att säga. Sa jag i spegel, jag hukte sig inte. Hvis jag får kläger, det var svart. Det var liksom, jag kunde fyra samma, alltså akkurat det samma kunde jag vara färd i en skällepåse. Det var, skulle vara läst, det skulle vara svart, det skulle inte suttjas. Till att jag klarade att suttja på mig själv. Och jag minns så ofta att jag var skolångstens utvecklar mig på någon del av pintarmedelscenter. Och jag var steg in med någon walk-in closet. Och så bara, jag passade inte. Fuck er fight, fuck er vemlig. Tror jeg det var det. Jeg var fight. Altså, jeg var faktisk spika fight. Jeg var igjen, altså, 100 kilo. Her var jeg kommet til. Og jeg husker bare, jeg har lovet meg selv som 15 år, da jeg var 15 år. Jeg skulle alltid bli tjukk, at du vet, hei, jeg prøver. Jeg prøver å bli tjukk, da jeg var yngre. Men jeg ble tjukk, og jeg var tjukk. Jeg kom så på styrelsen her, jeg sa det kjedelig støvn som var i, fikk det ordentlig godt, ble ordentlig glede av det. Takk av dere, Tauradler. Vi så ikke rett resten her. Jeg begynte å føle meg som nækka. Jeg begynte å føle meg vekra og pene og lekkere, eller hva man skal si, hvordan man skal forklare det her. Jeg begynte å behandle meg selv ordentlig. Jeg hadde gått inn i meg selv. Jeg følte meg vel. Omskyldte at oljeforen jingle er meg, men det bedre sitter enn opp, ja. Utlandet sånn her larm nå, til det vinter. Men jeg behandlet meg vel. Jeg var ikke på noen kor. Altså, jeg var ikke på noen som helst. Jeg var bare sånn, jeg atle som, altså, jeg bare atle jeg behandlet meg bare vel. Jeg minner ikke om det nærkert jeg sier at jeg øyner for jeg har lagt den min ut av mer. Som baden. Her i morgen jeg som, hvis jeg sutter meg selv som, en jo i mer bor en liten jenta, til den minnen av mer. Det var lite. Hanna vill jag gärna behandla väl. Jag vill vara god vid henne. Jag vill snacka pent vid henne. Och jag vill ge henne allt det goda som lever och bjöa. Och det är rösen inkluderar Snickers och allt det där. Men vi måste. Hon ska göra det. Kör dig vad du menar. Vad du menar. Alltså jag menar bara att man ska. Alltså jag också bara syns hos fuck alla korar. Fuck alla korar. Jag vill inte säga mamma och mina vill på A, på A, på A, på A, på A. Eller som hon kallade det, jag på A. På A ska jag se det när jag tror. Och det är liksom, varsågod kvart. Det gillar jag fan med mig. Jag tror inte att jag är på A. Jag färger aldrig och i livet och på A. Eller på en kor. Och Ramva, min kundra mer, hon säger nästan, nej, nu färger jag på A. Gå halvt kraft. Jag hatar ett år. Ett minne. Det är bättre. Inte gång rörde mig. Jo. Rörde, hvis det är rörat det, ger något gott för det, så att du får en bättre tjänst, eller för små orsko. Gör det äntligen så. Men inte så, nu ska du föra köpa där årshalt och inte köpa där kan och falskärm. Ja, eller att du vet, och så ska du föra, nu måste jag köpa skyr och hytt i oss och avokado och allt det där. Bara att nu ska jag tappa mig.
kast i verlag og noe godt etter det som tror hun til. Gjeva det her til ta med at du noe til næringen som du føler jeg har hva gjeva det etter to. Jeg har hva gjeva det etter at du var ikke godt for det. Og etter vi matet. Og hvis man bare har løsende forstand på hva det er man sier kalorierukt og ikke. Er det vi? Jeg vet ikke hva jeg skal si etter. Alltså jag följer jag som jag tycker att det är så här vi firar jag så följer jag som jag snackar något snägg. Men stort att länka det bara till er kommer till ta nya stövlar. Jag har tagit ting som hänt i mitt liv. Och sen vet jag att vi har tagit en mamma som aldrig har varit som faktiskt är nöjd vid sig själva. Oh, thank you. Akkurat som jag släckte i mätten att det. No. Bara till att mamma min har haft alltså vi synar i vekt jag ser på det, jag ser henne korrar och slantjeskoj och allt det där kväll istället det är som en fucking damble här där ständer att man kan täpa sig 3 kilo på 5 dagar och så sända akkurat acceptera det själva som du är och så sända en kakuppskrift alltså och det får nekv och det är som ja, som Sylvie Drunker säger det är inte gott. Nei, det enda høyt, det går ikke, nei, det enda kaldt, det går ikke høyt. Jeg etter avokado til en hevlig sånn feit man. Ja, men jeg fucking hater avokado. Tror jeg vet for meg. Tror jeg skulle underfor tappa meg så rar meg. Vi hater avokado. Det er alltid ikke det smakker vel. Og pillfullt kalorien. Altså, så vil helt rar smør. Seriøst. Nå kan vi ikke. Jeg var kommet til nye stå. Var jeg glad til jeg var rarlig klønn? Og bare hukse om det? Nei. Var jeg glad til at jeg var reellig sykt og ignorerer min kropp? Nei. Har jeg finnst det funnet seg slett ok nå med min kropp og hvordan jeg er det, hva det gjør det, hva det etter? Ja. Jeg begynner å sende meg skuid og ansøye. Ja, ja reellig nekv. Så det lukker meg ikke. Jeg halte vi for hittet noen grunn som nytt å skrive. Det er takk å si at jeg. Jeg lover det seriøst min neste podcast. Han vil sende meg strukturere over. Whatever. Nu får vi inn her. Jeg baner bare at jeg vet ikke om jeg finner ikke snakk for min, altså. Oh, hei kan nu! Oh my god, tok det jo an, det er bare mega fire spurninger, altså det. Ja, vi får inn her. Det er en som spyr. Kom nu. Gilla. Ups. Man kan godt si så det er YouTube, faktisk. Det er en som spyr her. Helt det to at tekniske milene i samband med at nå Photoshop har brøtt hoksene av hva at mennesker det oppfatter som den perfekte kroppen. At det er en genial spørning, og ja, det er det. Altså, tror jeg det er at hvis du tenker denne mindre etter selv, er det faktisk mulighet for å hoksa som, ja, jeg vet ikke om det minst ikke, men jeg kan bare fære inn her og ratta på alt det her, og brøyta meg selv, enn det er mynd. Gjør jeg det selv? Ja, det gjør jeg. Men det är jag var också så sjukt. If I in our face tone och kör det sort veck så tror jag hur så där. Ja det är ju. Men vi såg ju att alla tojnar. Så inte så vi så här så en vi så filter kör Insta modell som Instagram. Så ska du inte halta alltså att hon ser så ut väl kan. Känner det där? Sorry, jag tycker för jag vill chilla in akran. Men så är jag poserad akra som gentner som ställt upp bikini fitness. Så är min kropp röjt så här penare ut den tar jag bara sitt och så inte hänt det. Så ja, till som skrev hända spåringen. Det var att det här vid Photoshop och så har hört en avvurskan av hur vi talade utan perfekta kroppen det. Håll säkert. Det viktigaste är, vi kunde inte känna att veta att det är till. Men vi kunde bara lägga som minna kvann annan och jag griner sin borsör till halv det är. Så att vi liksom kunde bara flända sin rätt och vara till vid dig om att det inte är ordentligt. Vi får alltid nästa den. Spurning. Hur ser man... hur ser man allt helt svär? You go girl. Mega områdande ämne du tåsar om. Och så såg jag inte mer till att... så är det att du inte ska skriva mer. Och så är det som jag sent den här spurningen. Till att... alltså, det är en tajner som man skriver i Instagram. Eller Instastory. Han är rävliga... alltså man kan skriva så här lite så hvis du skriver akkurat och du alltid skriver mer så är det dags som bära till första reglarna där tvär så kommer vi. Men tack för det att du säger you go girl, yeah.
Så den andra som spyr. Hvordan får man bättre kroppsfettan av sig själv? Ja, det är faktiskt inte synd det som jag snackar om bara nu. Men allikevel. Det som vi typiskt gör till det vi hittar ett tag som inte är gott. Och det har jag bara lärt att också vara skvätt. Jag har hört saker också som är gott. Och nu är jag förkänd ämnen näkran här. Men det var i sådant jag skriver. Och jag bara sa, Jenta, tog dig förlåt alltså ägne. Jag kände dig inte en gång särskilt väl. Alltså, det var faktiskt. Du är mega pentor. Du har curves på den goda maten. Och du är så pen. Jag kan inte läsa. Alltså, hvis jag skulle bära lycka som bära... Jag kan inte en gång, men hvis jag bara skulle ha funnit... Oj, lycka mig, vi skulle snacka om det. Men jag lycka som säger att det är alltid pen och flott. Till er... Hvis man skal få bedre kroppsfettan, altså sjølvare, bedre sjølvare, bedre sjølvare, allit, til å finne til gode tingene hvis det er sjølvare, og minnes jo alt det. Ikke bare til å gå så masse ut, men også til tingene som man doer, og som man er bevisst om at man faktisk doer vel. Det er reellig viktig. Stille seg frem i speklet. Ja, det kan godt være at jeg har en pigmentmesh av bursen og støtt i Osland, det kan godt være. Men... Men faktiskt har vi också okej rave. Tackar gott för att mina boppers är goda efter. Men hvis jag kör det här Bristol där. Så sitter det där, okej. Okay. Och också om sådana ting som man dör. Det som är bra att göra. Snacka om photoshoot. Janne. Photoshop. Det är. Då jag tar sig en mynta med självare. Så framhäver jag min sosaplätt. För att laddera mig om mig. Och mina rumpehöka. Ta framhäver jag just nu. Så jag att det är tingene som jag alltid faktiskt är sin kärmärande med mig. Som jag har vi hattat för. Om vi nå ska gå till den. Faktiskt är det blivit inte bojnare, men det är det. Jag vet inte om det är gott eller inte. Men bara som helst bara att är det en hok som tar gå. Det är inte något annat som du kan styra. Jag hoppas att tid, bägge intro dronger, kunde bruka den här podcasten eller hitta video om något som har varit 25 år kilo nökron. Ett fisk för pröda, fisk för att filma en kamera upptäckt i tältene via en mikrofon. Men jag hoppas att ni finns något på sjura att titta i dessa videon. Och om tid här var också ämne som ni talade borde för att snacka om, utan filter, så är det välkomna att skriva till mig. Ett om tid här var hur vi och gör en podcast och fortälla om krasöva. Eller tid här var hur att snacka om också avvist ämne. Så är det välkomna att så är det välkommen att kontakta mig. Instagram, Facebook, whatever. Mitt nummer ständer nummer.info. Inte din jota i sove. Jag har alltid hattat det var det. Och så är det inte annat efter att säga än vid suttjast och i min nästa video. Bye. Eller podcast. Bye.